Årets uppfödare, Sten Bondesson, sprätta kuvert. Vinnare är då Mats och Cecilia Olsson. Mats och Cecilia Olsson, stall Neo. Stall Neo har funnits i hur många år? 22 år, gott folk, stall Neo. Och då står Neo för? Det står för Nils-Erik Olsson som var min pappa. Ja. Som var med och började här och födde upp. Och årets, om man tittar på tränarlistan, alltså det är ju inte era hästar, men ni har ju fått upp dem, så är det några som springer och springer rätt bra i år. Ja, det är inte så många som går bra, men den som har gått jävligt bra. Alltså det är Rika. Hon har ju verkligen blommat ut i år. Mm. Ja, i årets fem första starter så var det nog tvåa, etta. Mm. Det var det. Och den bästa prestationen, det var ju den vi såg här på bilden när hon gick på Solvalla och vann ett brittiska omförsök på ett överlägset sätt. Och vem är det som tränar den? Det är nu Anders Svanstedt, har varit åker ett tag förut.